någon annan i Göteborg som känner en somalisk person som bor i Malaysia. Det finns somaliska community i Malaysia där också. Och då ringde en person från Göteborg till Malaysia och Malaysia-personen där kände någon i Hawaii. Och så löste man på det sättet. Detta är en historia som illustrerar hur väl globaliserad Somalien är. Man brukar säga att 3 folkgrupper i världen har något gemensamt. Det är judar, det är kurder och somalier, de finns överallt. Jag brukar inleda mina föreläsningar med den här citaten. Det är en av mina favoritcitater faktiskt. Den säger någonting om om man vill verkligen förstå en människa, då måste det vara också en förståelse av vad den här personen har med i sin bagage. I form av kultur, historia och så vidare. Det gäller ju samma sak om man vill förstå ett annat land. Men vi är väldigt duktiga i Sverige att uttala som allt med dem. Afghanistan, de är så. I USA, de är så. Utan att verkligen förstå och kunna historien om det landet. Om man jämför 2 personer som läser samma bok, så är en bok av August Strindberg. En läsare i Sverige och en läsare i Kongo kan lika gärna läsa historien och följa händelseförloppet. Inga problem, men att verkligen förstå. De förstår inte boken, kunskapen på samma sätt. Och jag vill också förstå att innan jag börjar berätta om mitt författarskap så vill jag gärna berätta lite grann om mig. Vem är den här killen som står framför dig? Och jag kan väl börja med att säga att jag... Så. Här har ni Sveriges mest lästa somaliska författare. I siffror. Och detta är siffror från Sveriges författarförbundet. SKL och andra aktörer som håller på att räkna fram hur många, hur ofta och så vidare. Det betyder inte att jag är duktigare än alla andra författare, men jag skriver väldigt många böcker. Sen skriver jag väldigt historier som folk i exilen väldigt känner igen sig. Därför att någon har granskat mina böcker och sa jag har skrivit 12 böcker. 3 av dem börjar och slutar i Somalia eller östra Afrika. Resten har något gemensamt. Och det är att de börjar eller slutar i Göteborg. Så. En av mina böcker minns jag börjar faktiskt på Gustav Adolfstorget, Brunnsparken. En domare blir mördad på tingsrätten och han hittas i hans kontor. Men historien slutade långt bort därifrån. En liten by i norra Somalia. Detta är jag. Och så finns det en liten reklam. Jag vet inte om ni har sett det. Det är på TV4. Det är en dam som gör en reklam för en tandkräm som också är bra för barn. Och den här kvinnan dyker upp i TV-skärmen och säger jag är inte bara tandläkare, jag är också mamma. Bara för att övertyga dig att du ska köpa den här. Jag säger samma sak, jag är inte bara författare. Jag gör andra saker också. Ska vi se om jag lyckas med tekniken här. Så måste det vara. Det här är jag. Just nu arbetar jag i ett bolag som heter Utveckling Nordost. Där jag jobbar som business controller. Vilket betyder att i ett bolag så finns det ju en vd som ser till att allting som beslutas i politiken verkligen genomförs. Och sen kommer ju jag som ska se till att saker är genomförda och rapportera tillbaka. Det är ett bolag som heter Utveckling Nordost och som arbetar med att utveckla ett geografiskt område som heter Nordost, där vi befinner oss idag. Det här är Nordost till exempel. Det är det som jag jobbar med idag. Det är det jag gör 8 to 5 så att säga. Tidigare har jag jobbat som ekonom, verksamhetsekonom i Biskopsgården i Göteborg. Och sedan det här med författarskapet. En del författare påstår att det här är född med. Det här är jag inte född med, utan det här har jag tränat på. Visserligen fanns det intresse. Jag har aldrig tyckt om att skriva, men jag var aldrig duktig på att skriva seriöst en hel bok. Därför har jag gått massa kurser och sommarläger och hit och dit. Och sedan började jag skriva. Och som invandrare och författare det var inte lätt att bli publicerad i Sverige. Det är klart att förläggaren tänker på lönsamheten.
huruvida det här är lönsamt eller inte, och då tittar de antal somalier, antal potentiella läsare i Sverige, och det är inte riktigt många. Därför har det varit väldigt svårt att komma ut som författare från början. Ingenjör har jag varit innan jag en dag vaknade. Jag har först utbildat mig som ingenjör, och så hoppades jag, detta var väldigt tidigt, det var i början på 90-talet, och jag såg tv-bilderna från CNN hur förstörd mitt land håller på att bli. Och då tänkte jag, någon måste bygga de där husen. Och då lärde jag mig läste till byggnadsingenjör först. Men sen efter några år så märkte jag, det är kanske inte så att jag återvänder dit. Det vet man ju aldrig. Och då tröttnade jag. Alltså, ingenjörsjobbet var ju inte jag. Jag kände inte igen mig. Så en morgon gick jag till jobbet och satt upp. Folk trodde att jag var helt galen. Men jag har följt mitt hjärta. Jag mår jättebra av det. Jag har inte ångrat sen dess. Och sen jobbar jag naturligtvis med varje söndag, 6 timmar i veckan jobbar jag med en tidskrift som heter Somali Times, som är Sveriges endast nyhetsmagasin på somaliska, det är pappersformat. Lektörarbete, vilket betyder att alla böcker som alla bibliotek och skolor och allt det där köper, så läses